Nu jävlar. Avvakta lite till. Där är jag. Nej, crackar båda. Du är fan CP, Alex. Jag håller på igen. Mitt sista bet. Vad var det för vapen? Vad var det för vapen? Kör Alex. Volt SMG, tror jag. Sorry mister, I don't want to smoke. Hila. Kan inte. Det är en råttjävel här. Jag fucking hörde han. Var är han? Uppe i högsidan av stenen. Bra nöjd. Åh jävlar vad det var eldar om. Fan Alex. Nu kommer bara mitt andra problem. Det är så jävla sjukt.